Vad gör du för någonting? Ska baka barkbröd. Jag har hört att det är bra att äta mycket fullkorn. Så först så skalar jag den. Torkar den. Rostar den. Gör mjöl från den. Ta bara några dagar att torka allt. Okej, du vet att den här barken inte innehåller fullkorn, va? Alltså varför gör det så sjukt jobbigt för dig? Vad är det du håller på med egentligen? Du behöver inte käka bark för att vara nyttig. Du kan käka en knäckemacka och få i dig massa fullkorn. Eller så gör du som mig. Du kör 50-50 pasta. Du tar vanlig pasta, fullkornspasta. Så lägger du dem där. Du lägger lite musslor du vet, lite sås. Det blir nice. Tycker ändå mitt sätt känns fräschare. Ja, väldigt fräscht. Gör du inte hugga mig också?